När ni kommer fram och dockar med ISS så är det en helt annan rymdstation nu än när du var uppe 2006. Vilka tycker du är de största skillnaderna, de mest betydelsefulla? Ja, till att börja med så är det mycket större. Och det kommer ju ses. Det har tillkommit tre stora moduler. Och framförallt vårt europeiska laboratorium Columbus. Och det ska ju bli väldigt kul att komma in i det. Jag har sett det på marken, men det ska vara väldigt kul att komma in i det i rymden. Och sen så har vi nu alla solpaneler på plats. Det finns mycket mer el tillgängligt. Och numera är det så att rymdfärgerna kan faktiskt ta el från rymdstationen när man är dockad där uppe, som gör att man kan vara lite längre där. Sen så är det dubbelt så många ombord på rymdstationen. Sen maj så är nu den permanenta besättningen ombord 6 personer istället för 3. En lite lustig eller rolig grej att då 2006 så kom jag upp där och möttes av en ESA-kollega, Thomas Reiter från Tyskland. Nu kommer jag upp och igen kommer jag mötas av en ESA-kollega, Frank de Winne från Belgien. Det är lite kul faktiskt.